Star Trek var det, ja. Då är vi på väg in i den andra semifinalen mellan Fury och Skatte till Game 1. Och första mappen är ju då Blistering Sands. Det är ju Tarm och Protoss, och har det i grunden förändrat sig något speciellt med den matchupen nu i det sista? Nej, Shaman visste checka Carrier och Rush då. Så för att det är så... Det känns förändrat oss lite då. Man är mest på grund av att Protoss har begynt att spela på en lite annorlunda måte. Det är massor flera Protoss som är förnuttat. Det är en god idé att bara Turtles in i basen lite längre och få upp en lite bättre här. Och har han helt generellt sett begynt att slita lite mer mot Protoss i det sista. Det hörs bra ut. Egentligen. Men jag vet, ja, för året helt i dag måste snacka om att Tarn var allt för bra, men det verkar som Protoss har begynt att finna en lösning på det. Det är ofta det att en kan klaga över att ting är ubalanserat, och vissa ting så är det av och till det, men ofta så gäller det bara att finna en lite annan spelstil. Efter all den här terranklagingen så stack faktiskt Fruitdealer av med seieren i GSL, så ja, allt kan ske. De har en otroligt tydlig scout ifrån Skattar. Väldigt. Lur på man... nej. Du lurer lite på vad tankegången där var egentligen. Ja, väldigt tydlig också. Väldigt förundrad över det han gör akkurat nu. Otrolig sign gateway. Jag tror också kanske var för att stressa Fury lite och bruka den proben mest möjligt irriterande. Ja, men han har utan tvivel varit maximalt irriterande med den, så... Så den bara går på lite lätt och pröva att träcka sig fint ut genom för skjolde... Ja, där börjar den och regna. Ja, fick faktiskt gjort den av Bergson väldigt sen också till Fury, tror jag. Det verkar som den var lite ute av... Utav tid att se, för att säga sånt. Det är rätt sätt att komma in här mot sanningen, det är otroligt viktigt. Och vi ser att den här SCV-hans Fury har stått en stund på gatewayen till Skatter. Ett stått med tom och skjold på den. Ser ut som man bryr sig så väldigt med det helt ändå. Jag ska stå i god stund till för att han ska klara att ta ut Nuggetarna där, så... Skulle likt att sätta den gå på pilen då? För då hade den snart varit nere. Ja, jag har faktiskt tagit ut 290 hälsa. 300 HP är den tagit ut av skjoldet. Nej, jag har alltid sett en SCV ta ner en pylon. Ja, det är så kvar dag om man får se. Väldigt tidig robotics från Örskett. Jag tror han tryckt kan göra det också. Det ser ut som det är en del attack race från bägge egentligen. Vi får se. Vi kommer att se... Om det är tanks han går för, eller om han går för ett slags tordropp, det är lite spänt på. Nej, ingen armor på väg upp, så... No. Det är faktiskt pre-ignite och Hellion som är på väg. Nu har du kommit på att ha på musik för det som kört han. Är det musiken på fortsatt? In-game, tänker jag. Ja, jag skrudde på musiken. Ska jag skrudda den av? Ja. Vad som sker? Nej, jag skrudde på gamemusiken för att vi har den... Oh, ja, okej. Okay. Ja, flott. Jag hade glömt
ut MP3-filen här, så. Men det är grejt. Allt är väl nu. Vi ser faktiskt att Skatt går för en expansion här nu. Och ja, och Fjord känns att gå för en Hellion drop med pre-igniter. Så det känns att bli väldigt starkt. Oh. Jag gruer mig lite på Skatt sina vägnar. Och han går faktiskt för en Colossus här nu. Ja, det spelar väldigt risk i dag 2, för dig. Och såg den observeren. Ja. Han har akkurat inte sett vad som är på väg. Ska vi se om han... Åh, där såg han det. Då lurer jag på hur det som reagerar. Det är gott mulig, han bara tänkt att detta var ett helt vanligt dropship som... Ja. Ja, det var väl lite reaktion där. Nej, han har satt upp en pylon uppe för att följa lite med, men lur på om den kommer att bli för sen. Vi får se nu. Ja, den kommer att bli för sen. Ser, han är i alla fall en riktig tankegång. Och sänder den upp serversen bak igen. Det här droppet är otroligt spännande. Jag kommer att sätta på inkom-tabben bara för att kika nu. Så han har satt upp en stalker där, men den kommer till Stefan också. Det här är ju med pre-ignite där. Får nog en fin... Och där! Kommer till att faktiskt klara att ta ut det så här... Sentryen där. Åh, vi har tagit en del SCV där. Nej, probes. Och där här nu, ska vi se. Här gör han en del skada. Nej, en till! Det är här som har skador ute. Detta har gjort ufattlig massa skador. Väl värt. Ser bara den ena där har 5-6 hits för den döda. Och det är nog 31 mot 14 arbetare. Ja, i tillägg till att han har mules. Så det här är lite lossen på inkomstkartan. Vi ser han är över dubbelt så högt på inkommer. Det var väl värt de resurserna brukte på helgen så. Ja, och nu bara massa områder så känns det att bara gå för ett death push nu snart. Också ett par vikings låt ta sig av klossen, så... Väldigt fint spel så långt ifrån Fury. Här. Jag sitter faktiskt och är otroligt spänd på vad som vill ske, men vi ser att Skatt faktiskt har en ny immortal på väg, och visst han går den här tunga... Nej, han har faktiskt inte gått så väldigt tungt heller på mortlan där. Där kom det ut enda mer. Så han kommer till att ha gott nog försvaret där egentligen, då, med tanke på att han kommer till att ha en del immortals, men där kör man faktiskt med flyer dropp. Oj! Tror kanske han bommar lite på den... Ja, han bommar helt klart på Nine. Och där kör man faktiskt på fronten. Och ska vi se om han klarar för tatt den kolossen. Det här var stort. Han klarar faktiskt att ta den ned. Ja. Och ja. Där kör han in med stimma av Marauders. Klar faktiskt att hålla det där, Skatt. Men han går på steinen med en gång då. Och landar faktiskt vikingarna i bakgrunden för att ta ut det som är där. Så. Ja, han tränger egentligen inte dessa vikingarna mer nu. Då där inte är något mer kolossus ute. Och träcker lite styrkorna till Skatt bägge vägar här. Han må få ta ut den här måten. Det är den som gör skada här. Jag har märkt att den kör fostfire ner den först. Se, där är en immortal till. Gå för immortalen. Lite missmikro här nu. Fan, tagit ut det så här resten. En del probes med Helion Sandor, jag missade.
Och han har fortsatt en helgen bak där. Han har satt på lite bättre mikro, så han klart har satt ända mer. Han började att fokusera på stalkaren istället för. Och det är ett enormt press ifrån Fury här nu. Kom till att klara att ta ner dessa stenarna ganska snart. Fee fokusert med den helgen där och jag tror i grunden lite där kommer att bli den lägger pushen här nu. Vi ser det bara strömma på med mer och mer. Åh, det är så härlig han sa. Åh, där får jag Oscar nu. Oj. Nere på, ska vi se hur många drones han är. Nere på 16 drones igen. Världens mest plagsamma person nu, Fury. Ja, utan tvivl. Och jag ska till det att han ska... Han hällde sig ganska gott, men... ja. Det är inte så mycket så han kan göra nu egentligen. Han ligger bak på alla möjliga måter. Det är 15 mot 40 arbetare och en... 72... Ja, där var GG en, så... Där kom vi. Så väldigt, väldigt gott spelt av... av Fury där. Ja, stark.